Bingsjö. Gjort Anders Olssons polska. Hjortingens polska. Det här är alltså bebop från Sverige kan man säga. I fjol så hade jag på hugg av en dam, sig du. Och hon var full ju som lite extra, så jag bjöd te och skulle bjuda på kaffe med duppa i stan. Här visar sig hon bodde i Vitsjarbyn Rättvik. Jag for dit, det var väl klockan 10 på morgon, för jag har lärt mig åt det var uta i tid. Men ser du först så skulle hon städdamsuga, vädra på sig kläna och gräna med. Sen skulle hon sättes på en klänning som var blå som dagen. Och då var det ju alldeles för sent och fattestan. Men då tog jag vin och åkte hem och hyrde ett videoband. För jag tycker ju som att det kan vara ganska bra ibland. Men rullan jag hyrde med mig hem, han heter Vildexas. Jag vet inte vad de lurar på mig, men det måste ha varit något knas. För i tv höll de på, kan du förstå, de hade ju fullt show med ho ovanpå. Någonting jag aldrig trott att det gick och kok ihop så där. Så då for jag tillbaks till Vitsjarbyn för jag var kär. Men ser du först så skulle hon städdamsuga, vädra på sig kläna och gröna med. Sen skulle hon sättes på, men då gick det som i stå, du vet. Så då satt jag mig i min gamla folkvagnsbuss och smed.